I den här studien så vill vi undersöka hur olika stresser som höns i hönsindustrin skulle kunna ha för påverkan på hönsens beteenden. Men ett viktigare syfte var att kunna undersöka om det går att buffra för de här negativa effekterna som en del stress kan ha. Under en begränsad tid utsattes kycklingarna för olika stressfaktorer som kyla, olika sorters ljud och varierande ljus. En del kycklingar växte upp i en rätt trist miljö medan andra levde i en mer stimulerande miljö. Men för att komma åt hur det här påverkade hönsen så vill vi gärna komma åt hur deras livssyn var. Om de var positivt eller negativt inställd till livet och hur de här olika stresserna påverkade detta. Så man kan undersöka det hos människor att man kan rakt upp och ner fråga, tycker du det här glaset är halvfullt eller halvtomt? Och med mindre man mår dåligt eller har en depression eller så brukar man att svara att det är halvfullt. För att göra ett liknande test på kycklingarna tog forskarna mjölmask och färg till sin hjälp. Vi tränade dem på att vit var belönad och svart var obelönad. Och sen så gör vi dem en färg som låg däremellan, en grå. Och så kollar vi helt enkelt, beter du dig som om du kommer att få en belöning eller beter du dig så att det inte kommer vara någon belöning. Och på det sättet kan vi komma åt, är det halvfullt eller halvtomt det här glaset? Överlag så såg vi att kycklingarna, de var ganska optimistiska. De trodde att den här gråa kom att ge en belöning. Det vi såg var att individer som hade växt upp i de här lite törfligare miljöerna, när de utsattes för ännu mera stress, då tappade de sitt positiva livssyn. Men det häftiga var att de som andra sidan hade bott i en mer berikad miljö, de höll kvar sin positiva livssyn. Så att det buffrade mot de här negativa effekterna som stress kan ha. Och detta kan vi väl känna igen från oss själva också kanske. Att man kan hantera en viss mängd stress och lite till. Men sen så är det något som får det att rinna över. Och man tappar motivationen eller tappar lite livsknyftan och ser det hela lite mindre positivt. De resultaten vi hittade kan ju ha konsekvenser både mer direkt för hönsindustrin. Om det finns möjligheter då att låta hönsen ha lite mer berikad miljö och lite mer möjligheter att, som vi gjorde, att de har sittpinnar och kan gå och gömma sig och sådana saker som har lite mer kontroll över sin situation. Om det då kan buffra för de stresser som de annars utsätts för.